Veckans Sparpodd blir det riktigt aktienörderi. Jag har med mig Wilhelm Gruvberg från Alkurfonder Fonder och vi går ner i detaljnivå på bolag, hans metod för att hitta spännande case. Vi pratar både värde, tillväxt, special situations och optionalitet och mycket, mycket mer. Det här vill du inte missa. Du kommer lära dig en hel del. Nu kör vi igång. Jag säger välkommen, Wilhelm Grubberg till Sparpodden. Stort tack! Tack för att ni har bjudit hit mig. Ja, men du, det är jag som mig. tacka för att du är här. Det ska bli otroligt intressant att få pick your brains och höra lite din metodik kring hur du hittar aktier. Du är ju förvaltare på Alkur, hedgefondfirman. Lite höra Vad det är det för typ av case ni har i portföljen? Det kommer vi hinna snacka en del om. Men någonstans vill jag börja kanske i hur hittade du till börsen. Visste du, visste du någonstans redan på mellanstadiet att aktier det ska syssla med? Ja, nej, men Det är en bra fråga. Jag, jag var väldigt tidigt intresserad av aktier. Kan man säga. Och, det grundades väl egentligen att Både min mamma och min pappa har varit entreprenörer och jag har jobbat i min mammas företag så jag var, när jag var yngre. Så att, vi har ju pratat affärer vid frukostbordet och mm. eh, min pappa har handlat mycket aktier. Eh, och, så att Det var ganska naturligt att det fångade mitt intresse Via, ja, via mina föräldrar och familjen, helt enkelt som var, var superintresserade av affärer. Och, och Fick du vara med och, och självköpa aktier i ganska tidig ålder? Så där, eller är det... Ja, i hyfsat tidig ålder. Fick jag, mina första aktier kommer jag ihåg var Proventus och SCA. Jag tror jag tror har berättat om det i några tidigare. Intervjuer, men intervjuer men det, det var ganska grundanalys bakom. Det det, det var ingen rocket science. Och det var väl inga kanonaffärer, inga, inga dåliga affärer heller. det fanns mycket bättre aktier än dem just då, men... ja. Uh, och istället för att läsa serietidningar som var populärt på den tiden eller spela dataspel så beställde jag årsredovisningar och läste affärstidningar. <laughs> så att, okay, ja, men då var det ganska obvious. Att du skulle syssla med aktier. Så det, det, det låg i farans riktning. kan man man säga. säga. Ja, ja, Men det får man nog säga. Men du På tal om att det inte var någon rocket science. Är aktiehandel rocket science? Ja, men Det, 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 det är en konstform, brukar jag säga, mm. men, men egentligen... Är man, är man långsiktig... Så det är inte raketforskning, men jag tror... Det är en konstform, för att hade det varit eh, raketforskning... Det är inte de bästa studenterna på Harvard som har de bästa fonderna. så att säga De som har högst IQ. Utan jag tror att Det, det är flera dimensioner på, på aktieinvesteringar. Som, och man kan nå framgång på väldigt många olika sätt. Ja. Så att... Eh, det, det är väl Buffett som brukar säga att har du 160 IQ, så ge bort 30-40. IQ-poäng. de kommer du inte behöva på börsen, utan det är snarare temperament, karaktär mm. Förstår dynamikerna. Det är väl det som är lite konstformen i det. Att eh, Höga P tal kan vara dyrt, men det kan också vara billigt. Det beror lite på tillväxten och sånt. Precis. Nej, men det är lite av en ja. konstform och vetenskap på samma sätt. Men jag tror om man är, jobbar metodiskt och långsiktigt så och fundamentalt, som är vår modell, och vara väldigt fundamentala i vår approach så, så tror vi att det är vägen till framgång. för oss i varje fall. Ja. En egen reflektion kring det här med raketforskning är ju att... Ja men, ta fysikens värld Där är ju allting väldigt förbestämt. och har naturlagar, och sen kanske vi du upptäcker nya och vi blir lite mer klokare. med tiden. Men, det, men partiklarna har inga egna åsikter. I ekonomin så är det ju varenda liten partikel, varje investerare har ju sin egen åsikt, sin egen risk, mm. eh, sin egen dröm som de vill förfylla, uppfylla. på börsen. Mm. Vilket gör ju att ibland kan priserna stiga väldigt kraftigt uppåt mm. och ibland är de väldigt nedtryckta. Så det är ju, den dynamiken är ju otroligt spännande. Det är den jag själv fascineras ganska mycket över. Mm. Eh, Och, och bara, Det kan vi bara reflektera över det här senaste året. Hur vi gick från total panik till total eufori, mm. Och allt under nio månader. Nej, men det, det är som du är inne på. På lite kort sikt så är det psykologi, det beteendevetenskap och nu alla springer åt samma håll. Och det är snarare teman eller attribut hos bolag du investerar i än efter den finansiella utvecklingen. Och, eh, jag är väl inne på att vi har, vi har sett det här förut och vi är inne i en fas där kanske fundamental utveckling inte är det som styr det styr i mindre utsträckning just nu, i den marknad med den riskaptit vi har. och Det påminner om lägen i historien vi har haft tidigare. Men är det, Läser jag mellan raderna att du kanske tycker att kurserna är lite väl stretchade uppåt? så Att säga att det har varit kanske lite för mycket pengar som ska in i marknaden samtidigt? Ja, jag, jag tror absolut det, och, och, men framförallt i vissa fickor ja. i, i vissa hypade sektorer. Teknik, Teknik, ESG, teknik, ESG och, och viss typ av medtech och den typen av extremt hajpade nischer och områden där man söker en exponering snarare än att titta på fundamentalt vad som är rimligt att bolaget ska prestera mm. på 3–5 år. Just det. Men är det inte alltid lite så på kort sikt att det inte är det fundamentala som styr? utan På, på längre sikt kommer ju en aktie vara ett resultat av hur bolaget utvecklas. Men från ett kvartal till ett annat så kan det ju vara väldigt mycket en större köpare som säljer eller, eller en större ägare som säljer, eller en större som ska köpa. Ja. Eh, är det inte alltid så? Sen kan det vara mer extremt i vissa sektorer som teknik, och ESG och, och medtech. Men, men är det inte alltid så i alla bolag? Jo, men, men eh, det, jag tror att riskaptiten på marknaden och eh, olika typer av... Ja, men ta retails intresse för vissa. Det, det, det böljar ju. Nu, Robin Hood i USA. Ja. Vi har, eh, Nordnet, jag vet inte hur många kunder om ni får in som inte har hållit på med aktier. Och, eh, väldigt många pratar med någon annan som har tjänat pengar på Tesla eller på tjänat pengar på något ESG-case. Eh, jag känner igen mönstren. <laughs> det, det... Är det it-bubblan du känner? Jag brukar säga att ESG är ju ingen bubbla i sig, utan det är ju någonting precis som it och, och den utvecklingen 1999–2000 var någonting på riktigt. Det var det då också. Men det är en sak om eh, tillgångspriser och eh, fenomenet i sig. Det måste man skilja på. Värdering. och På lång sikt så är det ju eh, vinst och kassaflöde som styr värdet på bolag. Även på Tesla kommer det vara det ja. på fem och tio år. Inte perception och attribut, utan det är annat som styr på lång sikt. Men, men, ESG är ju absolut ingen bubbla, men däremot så kan många aktier i det segmentet bli en bubbla. det. är jag fullständigt övertygad om, att om, Vi kommer syna många bolag som inte har en affärsmodell som matchar ja. värderingarna. Otroligt intressant tanke. Men när du tänker så har du också en uppfattning om ungefär hur långt den bubblan har gått och hur långt till den ska gå? Använder du det på något sätt i din, när du letar aktier, eller blir det mer okay, här ser jag varningsflaggor? Nu är det kanske viktigt att bara vara lite försiktig. om Jag nu ska vara in i den sektorn och ja, jag, jag, jag är bara försiktig. Och, och det, det är omöjligt att förutse ja. när, eh, vart vi är. Men vi är i vart fall inte i det läget där det är bäst risk i vård att hoppa på. Eh, det, det har ju varit... ju ja. Det är, ju, det är ju sämre risk vård att äga Tesla idag än för två år sedan. Det, det tror jag i varje fall är min synpunkt. Så känns det också som alla har sagt ja. saker kanske i början av 2020 och sen mm. så stack den här aktien 800 procent. Ja. Jag är ingen expert på Tesla men den får representera ja. Ja. hela det här fenomenet. Men, men många, jag känner likadant. Och det är det som gör det, än en, en gång, det är det lite konstformen med börsen. Mm. Att man kan inte riktigt vet alltid hur. Deltagarna, alltså investerare, kommer att agera. Ja. Och Det är inte alltid man kan förvänta sig att de ska agera rationellt. heller. Ja. Väldigt sällan kanske till och med. Eh, men det här med risk-reward är ändå viktigt att ha i baktanken. Jag tänker också mycket så. Mm. För mig är inte det så här att jag kan räkna ut på decimalen vad är potentialen och vad är nedsidan. Ja. Men, men att ha en uppfattning om det, där. Mm. att försöka minimera att förlora pengar men- ha potentialen och gärna mer potentialen förlust. Mm. Ja. Tänker du i de barnen också? Eller, eller definierar du vad är den faktiska risken och potentialen? Kan du ner i decimal? Och... Nej, men alltså, de, på, på decimal... Det, det, det blir ju larvigt. Liksom. Ja. Det är inte en exakt vetenskap. vi har varit inne på Det Det är lite av en konstform. där. Så En DCF på decimalen i ett bolag, vad vi tycker den är värt det får man ta med en nypa salt. Ja. Men det jag tror vi jobbar mycket med det är att ha en tydlig vy vad ett bolag är värt. Sen kan man hålla bolaget lite längre. Om du har alla de här, man ser trender. Det kanske är sannolikt att man skjuter över på uppsidan och, och vice versa. Så att, man får vara lite följsam. Och, eh, nu är vi inne i en sån marknad där saker och ting slår över lite grann. Ah, okay. yep. Och där det finns riskaptit. Och, eh, men det är bara bra att vara medveten om att det är en sån marknad. Ja, ja. Om jag får fråga, Vilka investerare har påverkat dig ganska mycket? Eller vart har du hittat inspiration till den metodik och den modell som du använder? när du navigerar på börsen? Ja, De flestas favorit är alltid Buffett. Så det, går ju, det är ju svårt att komma ifrån hans filosofi. Som är ju, ja, den, det är en förebild för de flesta även för mig. Men eh, alltså lokalt är en person som jag respekterar väldigt mycket. Gustav Douglas som är, har varit en fantastisk investerare i Latour som han har byggt och utvecklat under väldigt lång tid och en person som jag också haft förmånen att ha med att göra under åren när jag jobbat i branschen. Så det är en förebild. Martin Green, en entreprenör som byggt upp Axis som också är en investerare på börsen. Mm. En annan förebild. Det finns många. Det finns också investerare som driver fonder, som har inspirerat mig. över tid. Eftersom Jag har jobbat mot andra fondbolag i min tidigare karriär. innan och det här är Allt som oftast är väl utgångspunkten eh, företag, fundamentala värden. Att förstå bolaget bakom, inte bara det här pappersaktien. Att, att verkligen vara en investerare och delägare och, och se den långsiktiga potentialen i företaget, än snarare försöka tajma prisrörelser. och trender och trender så vidare. Det är den typen av... Absolut. De, de bästa långsiktiga investerarna gör du när du förstår bolaget djupt och förstår vilket, värde, vilket värdeskapande ett bolag har möjlighet att göra. Och oftast är det ju då bolag som, som har möjlighet att återinvestera kapitalet i en hög avkastning. De har en bra kultur, de har rätt mjuka värden, bra management, bra ägare, bra instrument. Såna saker. Inte kanske att den har en eller två multiplar för hög just idag utan ja. möjligheten att skapa värde på tid, över tid är ju oftast de bästa. Men, men det här med om nu priset är ganska högt, eh, hur förhåller ni er till det? Jag bara tänker så här. Jag Förra året ni hade en fantastisk avkastning. Selectfonden var väl upp ungefär 70 att ja. Jag tänker att Ni hade en hel del exponering mot eh, de här heta sektorerna där värderingar redan i början av året var ganska höga men eh, mot slutet av året var väldigt höga, då, i och med att de fick en väldigt bra utveckling. Ja. kursmässigt. Det jag försöker komma till lite är, är värderingar allt? Är låga p /e tal det enda rimliga? Nej, vi, vi är ju inte så här värde eller tillväxtinvesterare. Vi är lite stilagnostiska. Vi har ju många value case och det har vi haft hela tiden i, i selektfonden. I de andra fonderna, men också tillväxt, strukturella tillväxtbolag som ofta kan ha höga multiplar. Men det, det är ju för att vi tror två-tre år ut att... Eh, dels så är multiplarna sjunker multiplarna väldigt snabbt ofta i de här bolagen. Det kan vara bolag med hög organisk tillväxt, hög bruttomarginal. Eh, Inträdesbarriärer är höga och stycke i business. Oftast har det varit mjukvaruföretag som vi har tjänat mycket pengar på de sista åren. som Admecom. Det finns flera. Eh, och sen förvärvsmaskiner där eh, man får använda kanske fantasin lite mer för, för att tycka det är billigt, men vi, men vi, vi gör väl det. Då. Men, men måste man använda fantasin? Då? Är det Är inte bara Höga tillväxttal motiverar ju höga ja. värderingar. Det är inte ens fantasi, utan Nej. det fantasi att... det var, det var ett kanske lite dumt sätt att uttrycka ja, jag... det på. Men, men, vi, om, om du har ett bolag som har vuxit... Ja, men ta Admicom, som är ett ja. jättehögt värderat finst mjukvarubolag. De har väl väldigt stickig affär. De, har, de växte närmare 40 procent det här året, coronaåret, de har redan rapporterat att de har haft en jättehög tillväxt hela tiden. Den, för, den förväntas fortsätta och, och tittar vi två år ut med, med största sannolikhet har bolaget fortsatt att växa 20 procent plus de kommande åren med jättehög bruttomarginal. Och då blir multiplen två, tre år ut ganska låg relativt börsen ja. med ett sånt bolag med jätte, 90 procent plus återkommande intäkter. Väldigt hög cash conversion väldigt höga inträdesbarriärer. Så fantasi är det ju inte. utan Nej. Det är ju det mest sannolika utfallet. egentligen och Det, det här hänger tillbaka med det här risk-reward. Alltså där har du ju väldigt mycket medvind i de operativa utfallen i, i bolaget. och Det gör ju att risken är då ganska liten. Så länge de fortsätter att ha god tillväxt de har de har här höga bruttomarginalerna för att Säkerställa att det försvinner inte försvinner för mycket pengar eh, ut i kostnadsled. Det, det, det är det liksom grunden till eh, risken? Att, eller hur hur liksom bedömer du risken i casen? Eh, nej men det finns en massa andra risker. Det finns ju, du måste ligga nära ledning. Det är ledningsförändringar. Det är... Kon, vad händer på konkurrenssidan? Alltså, det finns ju risk i tekniksektorn som man bortser ifrån. Det, finns ju, det kommer nya aktörer som, som har bättre system som kanske är disruptive som du måste hålla koll på. Eh, det finns ju... Om långräntan går till 3 så är risken högre i det här bolaget jag beskriver än mm. i, om jag kanske äger flygerfärg som handlas i 8 gånger ebit. Så är kanske värdet påverkas inte lika mycket av en ränteförändring ja, det. i det bolaget. Ja. och Det är en mer makrotyp av risk som kanske inte är bolagsspecifik. Eh, ja. Det, den är ju intressant. det är ju kanske en av anledningarna till varför att börsen, börsens värdering överlag är högre idag än sig för fem år sedan. För att mm. räntan är mycket lägre. Så att Det kanske till och med är rimligt att ha P 20-25 om det tidigare var 10-15. Ja. Av den enkla anledningen. Och enkla Då kan man också förstå att om räntan går upp, då ska vi åt motsatt håll. Exakt. Men eh, En annan fråga jag hade var nära kontakt med management. Mm. Det är ju en fördel kanske för er som... Professionella investerare, det tänker man ofta för mig som privatinvesterare. att Jag har inte lika mycket tillgång till management, vd, och CFO och så vidare. Men gynnar det er alltid att ha tillgång till management? Får man inte också en färgad bild av bolaget? Jo, det kan, det kan man ju få, men jag tror fördelarna överväger nackdelarna. I, i det här fallet, Jag tror ligger ligger man nära bolagen, har regelbunden kontakt eh, man får, man får inte bli för kär i bolagen så att du missar när, när saker går fel håll. Ja. Så att, jag, jag tror ändå att för, för oss är det en förutsättning att jobba med fundamental analys och ligga nära bolagen och träffa dem regelbundet och förstå och lära sig mer. Ja. Och jag, tror, jag brukar beskriva det som att bolag som jag har följt i 10-15 år och känt management, jag tycker risknivån... Alltså man, man förstår bolagen bättre mm. och det påverkar det, det, kan man stämma av så här, en datapunkt, nu har det kommit en konkurrent här. Vad tycker ni de om den? Märker ni den på marknaden? Och så har man managementet telefonsamtal bort det. Det, det, är ju, det är någonting positivt. tycker ja. jag. Men man behöver hela tiden utvärdera med business mind. Man är inte, man är inte ni så vän utan det här är ändå affärsrelationer. Exakt. Ja. Man får inte blanda ihop det. Sen ska jag väl säga att som privat investerare så har man ju även möjlighet att höra av sig till VDR-CFO. Man kan ju lyssna in på kapitalmarknadsdagar. Det mesta är ju digitalt numera. Ja, Webcast och allting. Webcast. Så att eh, man har ganska goda möjligheter även. Bättre än tidigare. Ja, definitivt. Men, men tillbaka lite på höga bruttomarginaler. Det är ofta ett ganska smaskigt läge för ett bolag. Då vet man att de har en produkt eller tjänst som funkar. Mm. Eller Det är i alla fall min bild lite av höga bruttomarginaler. Ja. Vi pratar liksom 70–80 ja. bruttomarginal. Den riktigt smaskigaste resan man kan göra är ju när de har kanske bara 1 vinstmarginal men man kan liksom extrapolera ut att den där kan stiga till 10, 15, 20. Mm. Och, och sen då lägg på att eh, det går från P 10 upp till p 50 mm. ni liksom, Det där är ju en ganska enkel analysmetod. Det är ju, jag kollar snabbt i huvudet i resultaträkningen. Vad händer bara om de här enkla parametrarna kan falla ut? Mm. Kan inte aktiehandel vara så enkelt? Eller är det lite för enkelt? Svåra där är ju att bara sitta och behålla Det här bolaget. Nej, men det är väl en bra, enkel första ansats att, ja. att screena fram ett bolag med väldigt hög potential. Det här ser ut att vara liksom ett sannolikt scenario. De har 80–90 bruttomarginal. De växer i den här takten, om det fortsätter. De ska lansera den här produkten. Eller det är väl liksom en enkel ansats. För att... Sen tycker jag... Vi brukar oftast göra så att vi investerar vad vi kallar typ ett visitkort i ett bolag. Vi vill träffa bolaget, se om de levererar. Vi tar ju inte full position i ett bolag vi precis har träffat. eller lyssnat på en gång utan Man tar en initial position, följer bolaget ett par kvartal levererar de vad de säger, pratar om sanning eller är de för optimistiska ledningen i sin kommunikation. och Då får man ju mer conviction efter ett tag och då kan man öka sizen i betsen. Men varför tar ni en sin position? Man kan ju göra det här utan att vara investerad. så att säga. Men är man inte tillräckligt investerade emotionellt då? Eller? Det blir så. Vi, vi, vi är faktiskt ganska duktiga på att träffa mycket bolag och liksom utvärdera nyintroduktioner. Alltså vi är ett team på, på ett par personer och vi har bra kapacitet att truska igenom många olika bolag. Och, och då, Det här bolaget det här är ju ändå väldigt I den här första ansatsen som du har. Och så lite till. Det är tillräckligt intressant för att ta en initial... Då, då tvingar vi oss själva att fortsätta följa det. Ja. Det står en rad i fondinnehavet. Vi bokar upp management nästa kvartal. Annars så, det, det blir det någon slags eh, ja, loggsystem för att ja, men då, då ska vi tvinga oss att fortsätta titta på bolaget. Ja. Och Hade vi inte tagit en position, så hade vi kanske glömt att följa upp det. Ja. Ja, men verkligen. Det, det finns ju någonting med att ha riktiga pengar eh, i marknaden. Att man mm. har gjort ett bett. Då, då mm. blir man ju mer investerad emotionellt. också i ja. bolaget och, och följer upp Det eh, Det jag bara brottas själv med lite är men hur koncentrerad ska jag vara. Hur många case ska man ha? Mm. Men, men Det låter lite på er som att ni ändå har en bred portfölj men sajsar när, när, när man har den här övertygelsen. när man, när man ser conviction. I Alkur Select då, den är den koncentrerad i toppen. Så Där har du 10–12 innehav som förklarar väldigt stor del av portföljen. Ja. Sen finns det, då, om man tittar, om det kanske är lite många innehav som inte betyder någonting. Men det det är just på grund av det här. Och den, den strategin har vi egentligen haft sedan början. Och Det gäller ju både med, med blankningar, då, eftersom vi gör det, och med lång innehåll. Just det. Och det här är Alkur Select-fonden, som du är med och förvaltar, den har ni ju stängt nu. Den stängde ni ju i december förra året. Just det. Just men startar en ny fond, Grow-fonden. Ja. Vad är skillnaden lite mellan den och Select? Det blir vår första fond då. Så det blir en fond som kommer ha ungefär 30 innehav. Och det är min kollega Mikael Holm som är ansvarig för den. Alkur Select ska inte bara förknippas med mig som person. Det är ett team. som förvaltar. Men jag är ytterst ansvarig förvaltare för Alkur Select. Och sen är de mina kollegor med i teamet. Det är en team effort, och det kommer det att vara i Alcur Grow också. Då. Men det är Mikael Holm som är, som är ansvarig för den fonden. Och skillnaden är att vi kommer inte blanka utan man kommer få ta del av ja, våra bästa långidéer. Sen kommer den ha lite Mikaels personliga prägel på det. Då. det kommer vara Några gemensamma innehav, men det kommer också vara en del nya. Innehav. Men är det kanske skewed mot lite mindre tillväxtorienterade bolag? Eller är det en bred sverige Det är inte en bred sverige eh, vi, vi delar upp den i tre kategorier kan vi säga, av innehav. Det är, som vi var inne på, det här med strukturell tillväxt, organisk tillväxt och höga bruttomarginaler. En mm. kategori som är förhållandevis stor. Eh, och eh, kategori två är eh, ja, rollups eller bolag som har möjlighet att återinvestera kapitalet i förvärv eller annat. Eh, som, som kan accelerera tillväxten som en annan kategori, och sen lite special. situations och Det, det är nordiskt och det är företrädesvis små bolag. Ja. Eh, så att, eh, det är spännande. och Det är ganska liknande då i selekten, men att ni kan ta kortpositioner? Ja, ja. det skulle man kunna säga att, eh, eh, att det är. Så det blir högre risk än selekt, för att selekten har ju aldrig 100 exponering. mot marknaden ah, just det ja men eh, det här är lite spännande, Vi har ju pratat om de här höga bruttomarginalerna. Och så vidare, men up bolagen då... Det är, eh, nu, nu tänker vi liksom en Embracer, ett liknande, som växer med förvärv. Mm. Alla andra skriker ju att det där är farligt och det är jättesvårt att göra förvärv. Mm. Eh, aktiekursen säger ju någonting annat i Embracer. Mm. Men, men vad är din syn på förvärv, bolag som växer med förvärv? Nej, men alltså, det är många bolag som inte har blivit synade. Det är många bolag som har funnits nu under väldigt kort tid. De har förvärvat bolag. och Det är egentligen för kort tid att utvärdera. Eh, jag vill inte säga några namn, men liksom, eh, i förhållandevis nya industrier och hur framgångsrika förvärven är. Men jag tror att det finns. Eh, så går vi tillbaks 20–25 år och tittar på de bolag som har gett mest avkastning. Kagger. På lång tid, så... Du hittar liksom på ja, Sveco, du hittar Beijer du hittar Nibe. Eh, liksom på jättelång sikt. Assa liksom för 25-30 år sedan, var det för bolag? Alltså, på topp 20-listan på total return på aktier så är förvärvsbolag överrepresenterade. Huh. Och Det tror jag kommer fortsätta. Men det är väldigt få som pratar om de misslyckade förvärvsbolagen. Det kommer finnas de som kör i diket, som är som har inte lätt ledningsgrupp. De, har inte rätt, de betalar för dyrt för sina förvärv. Och I den här marknaden vi har varit nu så har det varit ganska förlåtande mot misslyckade förvärvsbolag för du betalar knappt någon ränta på finansieringen. Och ja, det har varit ett bra vinstmoment i det mesta. Men De här klassiska bolagen som har levererat... Eh, många av dem är ju storbolag och man kanske inte associerar dem med förvärv längre. Sen har du ju de här Lifco, Ad, Adtech och, och så vidare. De är ju med där. I de är, där och, och, och är fantastiska och är fortfarande förvärvsmaskiner. Mm. Vad är nyckelfaktorn? då? Vad är det, ni letar efter? det är de som lyckas integrera det. För alla pratar ju om de här synergierna, som man kan få ut. men i praktiken så kanske de inte är så mycket som man betalar. för. Är det den, de som lyckas konvertera de här in i koncernen? Det behöver inte vara. Jag menar, Indutrade är ett lysande exempel på ett bolag som bara ställer en massa bolag bredvid den i princip. och inte jobbar med synergier och integrering. Och någonting, utan De är väldigt duktiga på att förvärva bolag till attraktiva priser och hitta nischer som är bra. Men jag tror störst värdeskapande är ju om du kan också hitta synergier Ja. i ett, ett av de större innehaven i släktet är Ad-Node. som ju jobbar i flera affärsområden med eh, affärer som ger synergier. Ja. Jag kommer aldrig ihåg, men är det, en, det är en avknoppning från Adtech? Eh, nej, Adnode, det nej, de har namn som påminner varandra. Men, men det är liksom en digital förvärvsmaskin. De har tre affärsområden och, mm. med väldigt, ah, väldigt framgångsrika förvärv. Och egentligen ett bolag som haft bättre vinsttillväxt över tiden Nibe, Beijer F på liksom 5–10, ja. på, på ganska långa serier men handlas på väldigt mycket lägre multiplar. som är inte, inte lika upptäckt som de här ja. eh, större serieförvärvarna. Men hur utvärderar du de här? För Det naturliga är ju... då... Och så här, det, det är ju eh, köpt tillväxt i bolagen men man behöver ju hålla koll på de underliggande bolagens egna organiska tillväxt. Om den är stigande, fallande eller stillastående. Absolut. Ja. Och I många fall kan den ju vara stillastående, eller fallande, men man ser inte det. när man kollar på koncernens resultaträkning. Mm. För den, den, den ökar ju för att mm. de har köpt något. Hur, hur håller man koll på det? där? Eller blir det ganska mycket förstå management, förstå deras vision, lita på deras exekveringsförmåga? Jag tror Det är viktigt att förstå vad det är för typ av påse bolag man köper, är att du kö de förvärvar mycket och sen har du liksom bolag som inte växer eller har till och med negativ organisk tillväxt och man bygger på med förvärv? Alltså det det är kanske inte är en uthållig modell, och, utan, utan... Det gäller ju att hitta bolagen som förvärvar bolag som åtminstone kanske kan matcha BNP-tillväxt. Det, ja. det, det är... ju de kassaflödena som ska finansiera de nya förvärven. Exakt. Ja. Ja, men det är otroligt spännande. och Det finns ju ett gäng såna bolag. Och lite som du säger, Över en längre tidshorisont är det några som har varit fantastiskt duktiga. Många av dem vi har pratat om, Adtech och Adtech Lagerkrans och Indutrade, Lifcom där det är också ganska duktiga företagsbyggare i grunden. och Uppenbarligen har de haft en bra näsa för affärer. Men sen finns det många andra som inte har lyckats. Så att, ja. det, det gäller att hitta rätt. även där. Absolut. Special situ situations, då? det är också... ju Lite speciellt. om man säger så. Det är väl nya emissioner, konverteringar... Ja, men det kan vara. vi har ju haft några sådana där case. Som, ja, men ett case som... Det har väl gett lite avkastning, men ett typexempel på ett sådant case är ju Catella som vi har varit en av de få som har förespråkat som aktieinvestering. och som ser ut som ett liksom hopplöst konglomerat. De har en gammal bank som håller på att avvecklas. De har sålt Catella Fonder nu till, till en annan part av minoritetsägare där och de har fastighetsfonder, de har en corporate finance och så har de en makro-hedge-låda som heter IPM. Och det är väl inte så många som bryr sig om det, men det är ju ett bolag som vi tycker är ett av de mest uppenbart felvärderade bolagen på börsen som har tillgångar som är långt över det som börsen prissätter. Ganska uppenbart tycker vi. Och Det är, det är väl ett sånt special situation case. Ah, men vad är skillnaden på det och ett klassiskt värde cigarr liknande case? Då? Nej, men det, det påminner ganska mycket låter det som. Mm. Ja, det, det kan ju finnas sådana också. Flyggefärg var en av våra bästa bidragsgivare i fjol. upp gick upp kring 100 procent eh, och är fortfarande billigt eftersom vinstutvecklingen har vida överstigit våra förväntningar. Men eh, det, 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 det är ett traditionellt värdecase. Jag tror Skillnaden med Catella var att det var en ganska råddig redovisning. Du har en bank som genererar mycket förluster som avvecklas. Ah, okay. och, och, så, och så har du väldigt mycket tillgångar på en balansräkning i form av kassa, fastighetsprojekt som inte ger någon vinstbidrag. Så att Jag tror att det är råddigt bara. Det krävs lite... Man måste titta igenom balansräkningen, vilka tillgångar som finns där. Det, det är inte... Man får, man får göra, jobba mycket mer och titta på balansräkningen i det caset. Ah, okay. och vad som finns där. Men den är spännande. Men ni tar inte eh, liksom positioner i eh, konverteringsaktier och nyemissioner? Och lite sånt. För det kan ju finnas ganska mycket felprissättningar också. Nu, nu tänker jag bara En spontan tanke var SAS. De var ju otroligt galet felprissatta. och Det var säkert fler flygbolag förra året, eh, där BTU och vanliga aktier kunde handlas med Ganska stora skillnader. Mm. Ja, nu kanske det inte går att ta så mycket volym. i dem. Ja, det skulle vi definitivt. Alltså eh, Alcur Select har också sen start gjort en hel del eh, Tycker vi fantastiskt riskjusterade affärer. i... Vi var, hade en ganska stor position i Oslo Börs som var föremål för budgivning. Som vi tyckte var liksom en, eh, en unik monopolsituation på norsk aktiemarknad. De ägde motsvarigheten till VPC och en uppenbar liksom, ett uppenbart bolag där väldigt många skulle ha kraftiga synergier att köpa det bolaget, vilket också blev fallet. Så Det var en situation där vi ökade på ytterligare efter det första budet. Där vi tog liksom det var, från Euronext, eller var Det från Nasdaq första? Det var ju Nasdaq och Euronext som eh, bjöd det. över varandra hela tiden. Och, ja. och det, en av de första sådana affärerna vi gjorde i Select första året var Lilla Skånska Energi. Mm. Som var ett mikro, mikrocap. Där vi också tyckte liksom, det är ju en superattraktiv tillgång. Och där blev det också budgivning. På. Så vi, det är också en special situation. Ja. Där väldigt få fondbolag har det i sina... Men sånt pysslar vi inte med. Men för oss är det riskjusterad avkastning som var väldigt attraktiv. Och Det tackar inte vi Nike till. nej till. Extra avkastning är generellt sett ganska trevligt att få. Mm. Men om vi ska snacka lite fler case. Nu har vi tagit några, men Pricer känns också som ett sånt case. Jag vet att ni har i lådan. Mm. Som också är lite ovanligt. Det är inte så många andra fondbolag som sitter med den. Har jag ändå haft skulle jag säga, en förvånansvärt bra avkastning under förra året. Mm. De gör ju... Digitala prisgrejer i butiker. Det stämmer. Uh, vad, liksom, vad ser man i ett sånt case? Hur, hur, vad, vad är er tanke där? Alltså, det, det har förändrats lite. kan man säga. För, för När vi gick in i Pricer så kan man säga att vi såg tillväxtpotentialen men det var bara en optionalitet lite grann i bolaget. Utan vi, vi köpte ett bolag som handlades på väldigt låga... Aktien stod kring 10 kronor. De hade stor nettokassa, du hade väldigt låga multiplar. Du hade liksom 5-6 direktavkastning i aktien och de hade delat ut pengar ett antal år och varit vinstgivande när vi investerade i aktien. Ska man komma ihåg. Så att för oss var det liksom ett, ett value case som kunde transformeras i, i ett jättebra scenario till ett tillväxtcase, vilket det nu har materialiserats till. Tycker jag. De har bevisat det. Och när bolaget omsatte 1 miljard 2019, och kommer omsätta 1,7–1,8 miljarder i 2020. Så coronaåret växer de organiskt med 70–80 och, och, eh, och... Det är framförallt internationella marknader? Det är internationella marknader som, som driver. De har jättestora kontrakt med Best Buy, som anses vara en av världens mest bästa retailers. De handlas ju nära all time -high och klarar sig jättebra på Amazons hemplan i USA. I, i sitt segment. Du har också Carrefour nu som har utvärderat deras produkter och alla ESL-leverantörer under lång tid och kanske gjort den största tekniska ddn på ett ESL-system som har gjorts i historien ännu. ESL...? ESL är en förkortning på digitala prisetiketter. Ah, okay, e ja. Electronic <laughs> shelf labels. Sorry. Ah, ja, men det är bra. Ja, jag anade att det var något liknande. Men ja. det var bra. Snyggt Men, men så, så, så Prices teknik blir validerad av de allra bästa i branschen. Och eh, man kan säga som... 5 av världens butiker har digitala prisetiketter. Så 95 av marknaden har inte det. Och vi behöver digitalisera eh, retail. Så, så att, eh, men, men det är klart, multiplarna är någonting annat idag. Men risken i deras kommersialisering och deras tillväxtresa den är mer sannolik nu än vad den var på 10 kronor ja. med, med den resa bolaget har gjort. Ah, spännande. Otroligt intressant att höra bara hur ni resonerade kring caset. Och, och hur den utvecklas. Uh, det är ju någonting man måste som investerare, att bara förstå hur ens bolag transformeras. Uh, varför man en gång gick in, varför man nu behåller det, och, och vilken mm. ny potentiell resa. Man ska ta. Nej, men för, för Det ligger ju nära till hands. Om du har varit med på en resa från 10 till 40 så, så känns det som nu känns risk-reward inte kan vara lika bra. Uh, det är ju varit, perioder när den har varit 10 i fonden. Så den väger inte lika, mer, lika mycket som den gjorde när den var som mest. Men den har, den har blivit lite ut, utspädd. Eh, vi har inte sålt några aktier. – men... Haft andra bra grejer. Precis, och, och så har vi fått in pengar. Så att, eh, ja. Men vi tycker ju uppenbarligen, eftersom vi har kvar aktierna att det, att det är fortsatt väldigt bra potential. Ja. Men ja, 95 av marknaden som är fortfarande analog. Ja. Det säger någonting. Det är pappersetiketter. Uh, helt enkelt. Jag har inventerat på Ica-butiker och fått byta där en gång i, i tiden när man var mm. ung och jobbade extra. Uh, det, uh, det känns som att det, där, uh, det finns, finns någonting där. Uh, ett annat typ av case som jag absolut inte kan förstå det är Ambea och Humana. Mm. Uh, och jag, kan inte, jag kan förstå vad de sysslar med, bolagen, mm. men jag kan inte förstå varför vill man äga vårdbolag. Alltså, för, för oss... Jag tror vi inledde med att prata liksom på lång sikt styr vinstutveckling, utveckling. Det, det, det fortsätter vi hålla oss vid Men på kort sikt så, så kan annat styra. Och, i, I den här sektorn så tror jag liksom politisk risk har lyfts fram väldigt mycket. Det har varit en vårdreform i Finland som har gjort, pressat lönsamheten för att och som har smittat Ambea och Humana. Men, men om du tittar på vinstutvecklingen i både Humana och Ambia de sista 5-10 åren så har de en, en resultattillväxt som matchar några av de här absolut bästa bolagen. Ja. Men aktierna handlas på de kommande 1-2 åren, P 10-11. De är helt ocykliska. De är hatade. Alla tycker de är tråkiga. Men år ut och år in så växer de vinsten och det är förutsägbara vinster och det är demografi som talar för dem. Eh, och går du lite längre ner i Europa och tittar på såna här bolag- hur man prissätter sådana bolag där så är det skyhöga multiplar på det. Och Det är någonting i Sverige som har gjort att vi har fått rabatt på de här och det gillar ju vi som, eh, som är långsiktiga. Och... Ja, men det, det känns som ett värdecase, men när du säger förutsägbara intäkter det är väl den många vill peka lite på. Kan det inte liksom ändras, vårdpengar och liknande, hur sånt distribueras? Jo, det, det finns ju... Man ska inte säga att Det inte är någon politisk risk. Det finns en politisk risk, men det, det kan du ha sagt i tio år. Ja. Och så kan du titta på den finansiella utvecklingen i bolaget. Och Jag tror personligen att den finansiella risken är överskattad. För Jag tror inte kommunerna mäktar med Nej. att göra det här själva. Och De här bolagen är bättre. om du tittar på... De har gjort tabbar, många av de här bolagen, men om du tittar på vad de levererar i kvalitet och sånt så förekommer de ju mer sällan i skandaler än den som sker i kommunal regi ja. i, i olika segment. Så de är duktiga på det de gör. De tillför en funktion och eh, jag tror kommunerna kommer driva sånt här eh, som tidigare. Eh, ja. Ja, ja. det the, the och det funkar på börsen. Oh. När alla skriker risk, då kanske man ska dra något åt sig lite. När alla skriker oh. politisk risk, det är kanske där man kan hitta spännande case. Oh. Men så här, annars, jag, jag kan förvisso tänka mig lite att de här bolagen handlas då till P8-9-10, så det är jättebilligt. Jätte Men det, det jag har svårt är vinstmarginalen är ju nere på 2-3 Så det är ju jättelåga marginaler. Men samtidigt är väl det också... då Konstformen i det... att Kan du höja det till 3,5–4 vinstmarginal? nu vet jag att, eh, kanske Fritt kassaflödesmarginalen är är högre, men, och de behöver inte binda så mycket kapital. Men. De har ju lite högre marginaler så Det beror på vilka divisioner du tittar på. om man okay. tittar Humanas norska verksamhet har 7–8 marginal. Deras personliga assistant har, assist, assistans har kring 5. Den kommer nog inte vara så mycket högre, men det är verksamhet. Ja. Eh, och sen har du sen En faktor som jag tror man glömmer är att eh, många älskar ju att spela recovery case på börsen. Man kan spela Scandic Hotels eller man kan spela eh, Duni på restaurangexponering. Men, men eh, äldreboende är ju något av det mest drabbade eh, av corona. Det ju, har ju varit mindre inflyttning mm. till eh, äldreboenden på grund av corona. och, och det är ju, och när det släpper igen så... Det, det är ju recovery. Alltså, ja. Om du tittar på behovet ute i kommuner Det finns ju fler och fler anmälningar om personer som har ett behov av att vara på ett äldreboende som är dementa som inte får en plats och det är corona och resursansträngningar som har lett till att... Och kommuner har som krav att de ska uppfylla det här och det gör inte alla kommuner idag. Och Där finns det då ett uppdämt behov och, och sen kan vi titta på demografi och så vidare. Så det är ju också en recovery story i, ja. i framförallt allt marginalerna på äldreboenden. Medan då, som jag tycker du, du lite orättvist pratar om, låga marginaler. Titta på Ambeas eh, nytida division som har en linjär fantastisk eh, resultatutveckling med bra, väldigt höga marginaler. Så jag tycker det stämmer inte riktigt in. Men höga som i? Hur höga? Jag... Det är tvåsiffriga marginaler. Okay, ja, okay då. Ja. Ja, eh, nu, jag drog liksom filmerna över en kam, ja. liksom, så att, my bad. Men eh, det jag var inne lite på... oavsett. Eh, Säg att de hade haft, de, eller de har ju låga marginaler i sin helhet. Sen förstår jag att olika divisioner har det. Mm. Men att växa från 2 till 3 eh, marginal är ju en ganska procentuell stor förändring. Mm. Och Får man det till en ganska låg multipel kan ju det ändå ge en ganska fin skjuts aktiekursmässigt. Ja. Så att det, är väl det, det var där jag var inne lite på. Ja. Att den konstformen funkar ju också. Precis som att köpa spelbolagen på eh, nästan PS-tal 50 mm. så kan det funka för att tillväxten är så hög. Ja. Eh. Ja, men titta på kassaflödesgenereringen i Ambea till exempel. Titta vad de har producerat för kassaflöde de sista två åren. och vilken det är. Det är. ju väldigt hög på ja. Återigen, jag tycker att det är relativt förutsägbar affär jämfört med många cykliska bolag, men den handlas ju till jättestora vatt mot börsen. Och jag tycker den är mer, dels har den bättre vinsttillväxt än börsen som snitt. Den är mindre cyklisk och eh, vi är beredda att ta den politiska risken. Vi tror ju fortfarande att det kommer finnas ett behov av de här tjänsterna de här bolagen levererar. Vi har inte valt det här året, men det är nästa år. Nu får man se om det bubblar upp lite mer kanske. Mm. Men du tror att den är överspelad? Ja, vi har spelat det kortet så länge nu. Så det ja. Inte. Ja, men, jag, jag tror kommuner kommer sköta sina... De här områdena. Det, det kan ju bli skiften av färg i kommuner också. Det spelar också roll. Ja. Fair point. Mm. Ville, stort tack för att du kunde komma hit. Till Sparpodden. Otroligt intressant att få höra lite mer om hur du tänker. Ja. Jag, det här är ju det, det, här som är det gottiga, när man får höra hur andra investerare duktiga investerare, tänker och duktiga resonerar hur de letar bolag. Och Min känsla är ju att det är just fokus på bolag. Det är där tiden läggs. Absolut. Är... Inte så mycket makro och top-down, utan Nej. mer fokus bottom-up. Och bolag. Och inte sitta och kolla på aktiegrafer. Står den all time high, all time low? utan Det är bolaget. Det är där det... Ja, vi, vi, kollar, vi, vi kollar alla på grafer. Det, det gör ju alla, men, men in the end of the day så, så är det den fundamentala analysen som, som ligger i botten som är viktigast. Snyggt. Än en gång, stort tack för att du kunde komma hit till det. Tack för att jag fick komma.